Ja, hej på er och då är vi tillbaka på ruta ett. Känns det som här, sitter och gör en inbandning igen i kyrkan. Saknar er allihopan här i bänkarna. Men nu är det som det är, ännu en liten tid här. Så det blir inga offentliga gudstjänster nu för en tid framöver, utan vi får bara följa med läget här nu och se hur det utvecklar sig. Och sen tar vi upp dem igen genast när läget tillåter det. Jag tänkte idag dela ett ord med er från Efeserbrevet. Jag håller nämligen på med en genomgång av det brevet igen och tänkte ta er igenom här en del verser i första kapitlet som ju är enormt innehållsrika. Jag kommer att läsa ur Folkbibelns översättning. Jag kanske inte köper alla vändningar i den här översättningen, men den är helt okej och funkar. Jag kommer lite att komplettera den eller visa på några saker som man också kan förstå på andra sätt här i den här texten eller den här översättningen. Men det här är ett sånt här ord igen, att när man läser det så är det ganska mycket sån här religiöst språkbruk och saker som kan vara svårt att riktigt ta till sig. Det är egentligen ganska stora saker och djupgående sanningar om vem vi är och hur Gud ser på oss. Så jag skulle vilja att vi ber en bön till först, att vi kan ta till oss det här budskapet, att det får röra vid oss och bli en del av oss. Ska vi be? Vi tackar dig, himmelske Fader, för att vi får vara inför ditt ansikte, att vi får ha gemenskap när vi delar ordet inför dig nu. Vi ber att du ska öppna våra hjärtan så att vi kan ta emot i tro det som du vill säga till oss idag. Tala till oss, var och en vi ber. Öppna våra ögon så att vi kan se din sanning genom din helige Ande vi ber. I Jesu namn, amen. Okej, så det här brevet börjar då med en sån här vanlig hälsningsfras där Paulus skriver då att från Paulus genom Guds vilja, Kristi Jesu apostel, till de heliga som bor i Efesus och tror på Kristus Jesus. Nåd vare med er och frid från Gud vår far och Herren Jesus Kristus. Japp, inget speciellt med det inte. Sen så kommer en sån här lång välsignelsedel som egentligen är, eller man kan se det som en mening från vers 3 till 14. Som jag har blivit lite sådär uppstyckad i olika satser här i översättningarna. Och det här, vi ska ta och se på den. Den börjar ju då med att välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Far. Välsignad. Paulus är här fylld av beundran och lovprisning till Gud. Och när jag läste det här så började jag tänka att ja, hur är det med mig då? Vad finns i mitt hjärta? Hur mår jag just nu i min tro? Vad har jag här? Är mitt hjärta fylld av lovprisning och beundran av Gud? Eller har någonting annat kommit på? Kanske lager av olika saker, bekymmer och världsliga tankar och allt det här som fyller en i vardagsbruse. Som gör att det här hjärtas tillbedjan av Gud, det har liksom svalnat. Jag vill utmanas av det här. För Paulus och alla som hade judisk bakgrund så var det ju inte ovanligt det här att tänka sig att man välsignade Gud. Det var en del av den här dagliga bönen att man välsignade Gud, man upphöjde Gud. Men vi får ta det verkligen som att vi får pröva våra hjärtan, vår andliga temp med den här frasen.
Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Far. För Gud är verkligen värd lov och pris, det är han ju. Och i det som han lägger ut här framöver så kommer han på något sätt att verkligen ge skäl till varför att Gud är värd lov och pris. Så jag hoppas att när vi har gått igenom den här texten tillsammans att vi kan liksom ta till det och att det kan leda till att vårt hjärta får renas och bli fyllt igen med pris och lov och förundran över vår Gud som är så stor. Så nu tänkte jag läsa igenom det här stycket och sen kommer jag att ge lite, dela lite tankar om det. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Far, som i Kristus har välsignat oss med all andlig välsignelse i himlen. Han har utvalt oss i honom före världens skapelse till att vara heliga och fläckfria inför honom. I kärlek har han förutbestämt oss till barnaskap hos honom genom Jesus Kristus efter sin goda viljas beslut. Det är av pris för den nåd som han har skänkt oss i den älskade. I honom är vi friköpta genom hans blod och har fått förlåtelse för våra synder. Tack vare den rika nåd som han lät flöda över oss med all vishet och insikt. Han har låtit oss få veta sin viljas hemlighet enligt det beslut han har fattat i Kristus. Den plan som skulle genomföras när tiden var inne att sammanfatta allt i himlen och på jorden i Kristus. I honom har också vi fått vårt arv, förutbestämda till det, av honom som utför allt efter sin viljas beslut. För att vi som först har satt vårt hopp till Kristus ska bli till hans ära och pris. I honom har också ni, när ni hörde sanningens ord, evangeliet om er frälsning. I honom har också ni, när ni kom till tro, fått den utlovade helige ande som ett sigill. Anden är ett förskott som garanterar vårt arv, att hans egens folk ska befrias till hans ära och pris. Så, det börjar då med att Paulus här verkligen vill upphöja Gud och han utmanar läsarna av det här brevet att komma med i den här tillbedjan av Gud. Som i Kristus har välsignat oss med all andlig välsignelse i himlen. Bara i den här korta meningen så finns det ju en hel del saker att fundera på. Vad menas med andlig? Det kan vara att det som hör till anden, eller är det anden? Vad menas med det här himlen då? Det kan man också översätta som det himmelska. Var finns det här? Är det i himlen som en plats eller är det en sån här dimension i det himmelska? Hur ska man se på det här? Det är väl lite både och att det är kanske främst i himlen. Men också i det himmelska, för det är ju i Jesus så har vi redan fått det här och fått del av den här välsignelsen ifrån Gud. Och det är all välsignelse, så det är ändå lite här. Och den finns i Kristus, och det är igen ett sån här knepigt uttryck, vad menas med det? Det är ju en sak att tro saker om Jesus, att tro på honom och sen genom tron och dopet så får vi del av hans välsignelser. Men vi får mer än bara del av hans välsignelser, alltså det som han skänkt oss genom sin döda uppståndelse. Vi blir också del i honom. Vi blir liksom förenade med honom. Alltså hans ande bor i oss. Jesus är på det sättet bara långt borta ifrån oss, upphöjd över allt. Sitter där på faderns högra sida och har det bra. Utan vi är förenade med honom. Han är i oss och vi är i honom. Med en tydlig ordning att han är huvudet. Det är han som bestämmer.
över sin församling. Så vi är väldigt djupt förenade med Jesus. I honom så har vi del av all himmelsk andlig välsignelse. Och ja, och han lägger ut på något sätt här också framöver vad mer det innebär. Och det finns ju mycket att säga här. Men en sak som Paulus är väldigt förundrad över och som han prisar Gud över, det är hans Guds plan. Guds plan. Och det är ju hisnande perspektiv som han tar upp här, att om vad Gud tänkte innan världens grund blev lagd. Det är stort och på något sätt att Guds plan utvecklas och får en sån där klimax, att Gud sammanfattar allt i Kristus, eller att han lägger allt under Kristi herravälde. Det kulminerar i Kristus Jesus. Många trådar som vävs samman och kulminerar i Kristus. Det är Guds plan. Och det är någonting att verkligen förundra sig. Det är ju någonting som vi kanske tar för givet, eftersom det är någonting som vi känner till, någonting som har hänt förr. Men tänk de som nyss fick veta om det här och hur det och på något sätt att hur stort det var att få veta om det här, den här hemligheten som hade varit dolt hos Gud, men nu hade uppenbarats för dem, evangeliet om Jesus Kristus. Så det är stort, det här med Guds plan, Guds vilja och hur den liksom handlar om Jesus. Gud agerar i Jesus och vi är i honom. Det är där vår, liksom, de här vägarna möts mellan Guds plan och våra liv i Jesus Kristus. Ja, det låter kanske lite högtravande och svårt, men det är så som han liksom förklarar saker här. Vad har Gud tänkt på oss då? Vad har hans plan liksom innefatta? Ja, om vi läser här i texten så kan vi se här att han har, i vers 4 står det att han har utvalt oss att vi ska vara heliga och fläckfria inför honom i kärlek, kan man då tillägga. Gud har planerat att vi ska få vara det och att han skulle möjliggöra det genom Jesus Kristus. Och nu när Jesus har kommit så vet vi att vi får vara felfria. I Guds ögon är vi felfria. I Guds ögon så är vi avskilda för honom och föremål för hans kärlek i Jesus Kristus. Så ser Gud på oss i Jesus Kristus. Och han har också förutbestämt oss till att adopteras som söner. Det här barnaskap tycker jag låter lite platt. Att vi ska adopteras som söner. Om bakgrunden så kan man tänka på den här liksom praxisen att adoptera på den tiden. Om du har en son till en fader som ger över sin son till en annan fader. Till en annan fader, och det sker ett liksom överflyttande. Förr så liksom ägdes sonen av en fader, och nu flyttas över det här ägandeskapet till en annan fader. Det alltså för fadern så ägde ju och var herre över allt i sitt hushåll. Och genom en sån där liten en transaktion där mellan de här fäderna så blev den här sonen då adopterad in i den här nya familjen. Och när hans liksom nya då adoptivfar dör så blir han då adoptivsonen laglig arvinge och ägare till allt som fadern äger. Allt i hushållet, allting. Så att vara som bli adopterad som son, det är att bli äkta son. Att bli del av Guds hushåll. Man är verkligen inne innanför Guds väggar. Man har nyckeln till huset. Man är en del av Guds hushåll helt enkelt. Det är liksom en stark bild som Paulus ger här, som vill säga oss någonting.
Och ja, han har gjort oss också till arvingar. Han sätter oss in som söner, äkta söner. Och han gör oss till arvingar. Vi ska få del i det himmelska arvet tillsammans med Jesus Kristus. I Kristus så får vi vårt arv. Så det är stort hur Gud ser på oss, att vi är så där älskade, att vi är så rena inför honom, att vi får såna liksom rättigheter och blir del av honom. Det är som när vi åkallar fadern, så är det verkligen så att han hör på oss som sin, det är hans son och dotter som pratar med honom. Så det är ju verkligen starkt. Ja, så Gud har stora planer för oss, stora tankar om oss, och han har verkligen friköpt oss genom Jesu blod, och han har verkligen gjort det tydligt för oss hur mycket han älskar oss och hur han ser på oss och vilken roll han ger oss som troende. Så det är på något sätt här för oss att räta på ryggen och ta emot det här evangeliet om att vi är hans söner och döttrar. Vi är arvingar. Gud har planerat någonting åt oss för evigheten. Vi är förlåtna i Kristus Jesus. Så när vi har då liksom tagit del av den här texten, så ska vi ännu se på det som kommer här följande, nämligen en bön när Paulus ber för dem. Så han börjar här med att säga att därför när jag hört om er tro på Herren Jesus och kärlek till alla heliga, kan jag inte sluta tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Så Paulus nämner andra i sina böner. Och nu är det så att vi kanske inte kan träffas så mycket nu. Vi får hålla lite avstånd. Men låt avståndet i tanken vara kort. Nämn varandra inför Gud i bön. Ta liksom det här verkligen bokstavligt. Nämn dina bröders och syskons namn inför Fadern. Och be och välsigna varandra. Så ska Gud lyfta oss tillsammans under den här tiden. Vi ska inte bli nedtryckta, utan vi ska verkligen reta på oss och blomma ut. Och vad ber han om här nu då? Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens far, ska ge er vishetens och uppenbarelsens ande, så att ni får rätt kunskap om honom. Paulus ber för de troende att de verkligen ska få lära känna Fadern som han är. Och jag menar, jag läser en del böcker, jag studerar, jag försöker förstå mig på de här bibliska texterna och lägger mig in i det, och säkert gör du det också. Det är inget fel på det att läsa Bibeln, att studera. Det är där Gud talar till oss, så att läsa andlig litteratur. Men det handlar ju ändå om det att Gud behöver uppenbara sig själv för oss genom sin helige ande. Och det gör inte det här mer krångligt, utan kanske bara enklare. Men det gör oss liksom, vi får ta av oss vår stolthetshatt och på något sätt ödmjuka oss inför Gud och säga att Gud, vi kan inte lära känna dig med egen förmåga och eget vår intellekt, utan vi behöver att din ande uppenbarar vem du är när vi öppnar Bibeln och läser. Och det vill han göra. Gud vill ju verkligen. Paulus är inte liksom missmodig när han ber om det, utan han verkligen ber att Gud ska, och tror att Gud ska ge dem det här, en uppenbarelse om Fadern. För det är så att det här är ju superviktigt. Det är jätteviktigt att lära känna Gud, att vara nära Gud. Det liksom påverkar en så otroligt mycket.
Det faktiskt är så att det påverkar hur man är, hur man ser på sig, hur man ser på livet och ja, allt. Och det är ju så att Gud är den enda som består. Allt det andra som vi ser och som vi kanske bekymrar oss över och vi tänker på, allt det här, det kommer att liksom vissna. Coronan kommer att försvinna. Krigen kommer att ta slut. Allt som har med politik kommer att ta slut. Allt som har med olika religioner kommer att ta slut. Gud kommer att bestå. Att vara rotad i Gud. Att gå med Gud här och nu. Det är otroligt viktigt. Det är ju liksom det enda bestående. Enda livgivande vi har. Att få lära känna Gud. Tänk dig att det, liksom Paulus bed här till det här troende som samlades olika hemförsamlingar där runt Efesus med omnejd. Där fanns liksom slavar som inte kunde läsa, det fanns fattiga, det fanns enkla människor, enkla arbetare, det fanns försäljare, det fanns kanske rikare människor, alla där som tog emot det här. Så tror Paulus och ber för dem att de ska få lära känna Gud. Så vi får verkligen ta till det till oss själva, att Gud vill det. Och att det är otroligt viktigt för oss troende att lära känna Gud bättre. Ta det som en utmaning just nu. Ta det som en liksom, fast bara en veckas fokus. Och fokusera på det, att lära känna Gud. Ta tid i bön, umgås med Gud på olika sätt. Lär känna Gud. Och när vi kommer in på den liksom vandringen så bär det lite sig själv. Jag vill verkligen utmana dig att göra det. Och vad vidare ber han? Han ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Det är egentligen det som han har pratat om hittills, allt det här. Om Guds plan för nuet och för framtiden. Att vi har hopp. Vi har hopp, vi troende. Och det är otroligt stort, en otroligt stor gåva i detta liv att ha hopp för det här livet och för framtiden. På grund av att Gud är historiens herre, att Gud gör under, att Gud uppväcker döda och att Gud är engagerad i våra liv. Det ger oss hopp. Och han ber också att vi ska förstå hur rikt och härligt hans arv är bland de heliga. Eller att man kan också förstå det att hur rikt på härlighet hans arv är i det heliga. Det vill säga att vi både får ett arv och vi är ett arv. Vi är ett arv för Gud. Så ska jag kanske översätta det här faktiskt. Att vi ska förstå att vi är dyrbara inför Gud. Han ser på oss som sina söner och vi är hans arv. Att Gud längtar att få ta oss hem till sig och vi ska få vara hans arvedel. Det är ju fantastiskt. Och Paulus ber också att vi ska förstå hur oerhört stor hans makt är i oss som tror, därför att hans väldiga kraft är verksam. Och han kommer att lägga ut det här vidare då, hur den här kraften har verkat i Jesus Kristus och hur den verkar i församlingen. Men det handlar om nuet, att förstå att Gud är verksam. Gud är verksam. Det finns Guds kraft i oss som tror och för oss som tror. Det är inte så bara att Gud frälser oss en gång och föder oss på nytt, ger oss tron och liksom öppnar oss andligen och ger oss evigt liv, utan den här kraften fortsätter att vara verksam i våra liv. Och det får du och jag nu öppna oss för, att Gud får verka genom sin förmåga och kapacitet att göra det som han vill. Att han får välsigna oss med all den himmelska världens andliga välsignelse i Kristus Jesus. Amen. Vi drar sträck här för den här gången. Det finns ju, som ni märker, otroligt mycket i de här texterna att bara ta till sig. Jag vill verkligen utmana dig att ta emot Guds ord så att det blir till uppbyggelse.
Vad ska du ta med dig av det som du hörde just idag? Vad omvandlar du till en bön till Gud? Att du säger tack gode Gud för att. Vad tar du med dig? Vad ska du bygga ditt liv på av det som du just hörde? Var välsignad och så hörs vi på nytt. Hej då!